Tom Sjöstedt lägger ner, därför slutar han, vet inte riktigt vad. Nu har den kända kocken Tom Sjöstedt tagit ett beslut. Han slutar nämligen med något som han har sysslat med länge. Vet inte riktigt vad jag ska göra, säger Tom till Café. Tom Sjöstedt, 48, är en av de eminenta jurymedlemmarna i Sveriges Mästerkock som nyligen dragit igång med ännu en säsong. Det var 2021 som Tom tog plats i juryn efter att Leif Mannerström hoppade av uppdraget. Stjärnkocken Tom har en lång och framgångsrik karriär, men privatlivet är han desto mer försiktig att dela med sig av. Tom Sjöstedt är gift med Maria Lindqvist och tillsammans har de barnen Asta och Sigge. Tom Sjöstedt lägger ner, därför slutar han. Nu kan Tom avslöja att han slutar med något som han har sysslat med i flera år som rör hans son Sigge. Det är i en intervju med tidningen Café som han berättar om beslutet. Tom erkänner att han genomgår en existentiell kris. Kändiskocken håller på att avsluta en 10-årig karriär som fotbollstränare för sonens fotbollslag. Under ett decennium har han varit tränare och nu är det dags för en massa oönskad egentid. Det har nått den punkten med fotbollen, där det får vara slut med föräldradravlet. Bättre att de tar in riktiga tränare. Det känns faktiskt sjukt konstigt att sluta. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med all tid, säger han. Tom Sjöstedt om husköpet med hustrun Maria. Det händer mycket för Tom och familjen. För bara ett år sedan slog familjen till på en stuga i Bönan, Gävle. Men till vardags är familjen bosatta i Stockholm. Hus och hus. Det är en liten stuga, skrev Tom i ett meddelande till Hänt om nya husköpet. Köpesumman blev 3 250 000 kronor och de nya ägarna tog över huset i december 2022. Byggåret är 1929 och har en boyta på 85 kvadratmeter.